Hej, Johanna här igen. Idag ska vi prata om informationssökning och hur du som bibliotekspedagog handleder den. Både face to face men också online och vad skillnaden mellan dessa två är. Vi ska börja med hur du ser på personen som kommer och frågar. Och precis som vi har tagit upp i tidigare videon, fundera på om du bemöter den här personen på en jämlik nivå, som om du själv skulle ha frågor, hur du skulle kanske vilja bli bemött. Eller bemöter du den här personen ur det här med att du kan någonting, ett maktövertag helt enkelt. Du kan någonting men de kan inte. Så för att göra den här situationen till en pedagogisk situation egentligen så behöver du först fundera på dig själv. Och hur du ser på den här. Och det här kallas forskningsmässigt för din kunskaps... Vi säger hur ser du på kunskap och sen hur ser du på eleven, det vill säga din elevsyn. Men också din människosyn egentligen. Och nu ska jag nämna ett antal påståenden. Så tänk dig att du står eller sitter där tillsammans med din besökare och att du här behöver fundera på hur ser du på denne. Besökaren är ett objekt. Och nu ska jag byta ut ordet besökare mot du. Du är ett objekt. Du måste make more sense, vara snabbare, vara bättre kunnig på att verbalisera vad det är du egentligen vill ha. Du måste vara medveten om att här finns andra. Du är kiva. Jag är nyfiken på dig. Du är ett subjekt. Du är inget problem. Du stör. Du stör mig. Du stör andra. Du stör mitt jobb. Jag tar ansvar för andra, men just nu är du viktigast för mig. Du är annorlunda. Men jag hoppas att ni ser poängen att om du istället för att objektifiera den här personen eller instrumentalisera den här personen, där du tänker att personen bara är någonting i en process, så blir direkt kommunikationen lidande. Och här behöver du fundera, i videon om relationspedagogik kommer vi att fundera på differentieringskompetens, det vill säga din förmåga att reglera närhet och avstånd med besökaren. Din kommunikationskompetens, hur bra kan du kommunicera i ett sånt här läge och hur bra kan du vara känslig för hur besökaren kommunicerar och vad du egentligen önskar mer av den här kommunikationen. Samt den här socioemotionella kompetensen. Kan du reglera dina egna känslor i den här situationen och kan du också reglera besökarens känslor i den här situationen. Och det här är modell av Aspelin, Johan, 2018. Men om vi då tittar på att nu ska vi då söka information tillsammans. Hur tänker du då användarvänligt? Och här tänkte jag lite citera en sån här rapport som har getts ut om kognitiva hinder och psykiska funktionsnedsättningar, kognitiva och psykiska men också inkluderande fysiska funktionsnedsättningar i biblioteket. Så det här är en jättebra rapport och den här kommer jag att sätta med som en källhänvisning här så att du kan besöka den också. Och det här är nu då alltså de vanligaste problemen som listas i den här biblioteksmiljön så är biblioteksmiljöns överflöd av visuella intryck som vi redan har pratat om. Överflöd av ljudintryck, det vill säga att det ofta också är öppna utrymmen.
Och sen bibliotekens överflöd av information. Inom minimalismen till exempel så pratar man ju om, som jag också redan då nämnde, att redan det att du sätter text i din miljö så påverkar. Och det påverkar mycket mera och att det kan vara jättestressande. Så som minimalist skulle jag nästan vilja säga också att kan ni fundera på att ha skåphyllor på skåpen och att man, eller på de här bokhyllorna och att man sen öppnar dem och sen kan ta in det överflöd av data som strömmar mot en när man helt plötsligt ser titlarna på dessa böckers ryggar. Och sedan då bristande ljusmiljöer också. Så om vi funderar på då att det här utgör hinder och speciellt för sådana som har då alltså kognitiva eller psykiska funktionsnedsättningar. Så om du då ska handleda så behöver du tänka så lite information som möjligt, så tydlig information som möjligt och att du har samma information tillgänglig med dig själv och din röst. Det vill säga en sån här förkroppsligad information som är helt annorlunda än den icke förkroppsligade informationen. Och om vi sätter det i en följd på något sätt så kan man tänka sig att här står jag som person, jag är nu förkroppsligad. Men vi bandar också in det här, vilket betyder att du kan fortfarande i inbandningen se mig, du kan höra min röst, du kan se min mimik, du kan följa med det. Men låt oss säga att vi ska göra det här som en ljudfil och så tar vi bort mig helt och hållet på ett sätt och lämnar bara kvar rösten. Och vi blir liksom mindre och mindre förkroppsligade. Och sista alternativet är att vi har en skriftlig instruktion som vi kanske till och med delar online. Och de här, vad ska vi säga, och de här 4 faserna är inte statiska på något sätt. Man kan liksom skifta mellan dem jättemycket också. Så bara fundera så här. Kan du stödja med både text och din förkroppsligade person helt enkelt? Men att också fundera på att texten skalar av saker och den kan ges oavsett tid och rum. Det vill säga det att jag står med dig här nu och så förklarar jag en process som jag har i skrift här och som jag visar dig och som jag kanske står bredvid. Så fundera också alltid när ni ger den här handledningen. Ge plats framför datorn åt besökaren. Och det här brukar jag säga att det är av en mycket enkel orsak. Det vill säga vi kan prata hur länge som helst om lärstilar och hur vetenskapligt det än sen är. Men i verkligheten så lär vi oss alla om vi gör saker och ting själv. Det vill säga om du som bibliotekarie kommer här och visar på min dator och jag bara tittar på, så lär jag mig faktiskt inte lika mycket som när jag förkroppsligar det och gör det själv med mina händer. Så fundera på när du kan på ett sätt stå hellre bredvid och låta den andra göra det medan du handleder. Och det här blir ju svårt om ditt bibliotek är uppbyggt väldigt traditionellt. Det vill säga att du sitter bakom en disk. Du sitter vid datorn, skärmen kanske inte går att svänga på grund av utformningen och så vidare. Så fundera på att hur kan jag i min biblioteksmiljö göra den här informationssökningsundervisningen på ett sätt enklare för deltagaren. Så i min värld som lärare, så när en elev skulle komma till mig och säga hur hittar jag den här informationen? Så då skulle inte jag sitta kvar bakom mitt lärarbord längre, utan vi skulle gå tillbaka till elevens plats, elevens dator, och så står jag bredvid och den här eleven får sen hitta. Och jag bara hjälper vid sidan av. Men det som vi också ska komma ihåg, och det här brukar jag skratta lite åt ibland på mina IT-kurser och säga att när du har den där kollegan, och det här sa jag redan också, när du har den här kollegan som kommer och frågar efter hjälp för att göra någonting på datorn, så visar du första gången. Och då är ansvaret på
personen som kommer att ställa frågan till att helt enkelt komma ihåg det här. Men när samma person kommer andra gången, så då ska ni tillsammans göra en skriftlig instruktion över det här. Det vill säga alltså att personen som kommer in får helt enkelt göra en steg för steg-lista. Och ditt ansvar är att se till att stegen är tillräckligt noggranna. För många av oss kan tänka att jo, men den här biten kommer jag ihåg, men vi kommer inte ihåg den nästa gång. Och då så blir ansvaret hålls hos dig med att du säger japp, det här är stegen, oj nu missar du nog ett steg. Det är viktigt för sen kommer du kanske inte att komma ihåg det när du gör det själv nästa gång. Tredje gången som personen kommer och frågar så då behöver du börja avböja hjälp, tänkte jag säga. Det är kanske inte så enkelt heller, men att säga att ja, men vad bra, då går vi till din dator och så tittar vi tillsammans på den här instruktionen som vi har gjort och jag följer med när du gör det här. Och så ska vi identifiera tillsammans vad det är som vi har glömt bort ur den här instruktionen som gör att du ändå känner att du inte kan göra den här på egen hand. Och det här kan man ju tänka sig som besökaren också, att när du har en besökare som kommer många gånger och frågar det här så behöver du kanske tänka så här att du behöver ge den här du kan inte överföra ansvaret på besökaren att skapa den här steg för steg-listan, men du kanske kan skapa en som du alltid kan ge. Så att stödja olika moment och tips är ju också att alltid inom social medier så pratar man om cross-platform marketing. Och det betyder i princip att om jag skapar ett material så delar jag det både på YouTube, Facebook, Instagram och TikTok. Och så kanske jag hänvisar i kors till det här också. Och kanske gör en YouTube Shorts och säger att jag hänvisar till en längre video på YouTube till exempel. Eller en Insta och så hänvisar jag till en video på YouTube som är längre. Och då behöver ni bara tänka så här också. Okej. Jag ger den här instruktionen, samtidigt ger jag ett papper. Max en A4-sida, ni måste liksom begränsa er. Gärna med bilder, men begränsa er. Så max en A4, det vill säga du kan ha båda sidorna på dig på det sättet. Och på den här listan behöver liksom så många steg och så tydliga steg som möjligt vara listade. Och sen behöver du kanske på slutet ha en länk och en QR-kod. Kom ihåg QR-koden för tillgänglighet. Det vill säga, och vid den här länken så tas de till bibliotekets hemsida på exakt den sida där vi beskriver det här, till exempel också med en video där vi visar skärmen. Så lär er att skapa screencasts också, det vill säga där ni bandar in på skärmen stegen man tar och hur man gör. Och i det här bemötandet nu då, så om du någonsin, och nu är ni mer experter på det här än vad jag är, men har du möjlighet att gå på en kurs i lättläst eller text som stöd eller klarspråk, vuorovaikutuksellinen selkokielen käyttö, så i det skedet bara gå på de kurserna. Gå så många du bara kan och fundera på hur säger man det här i klartext. Hur kan jag till exempel sätta med en video till det här materialet också så att det blir ännu tydligare vad jag menar. Och sen då, översättningar. För nu har ni ju också besökare av olika språk. Och här skulle jag säga så här. deepl.com vill jag slå ett slag för istället för Google Translate. Det vill säga deepl, D-E-E-P-L som är Linus.com. Och det här är en AI-genererad översättningstjänst som man kan använda upp till 6000 ord gratis, men det betyder ju bara att man copy-pastar in en del och sen copy-pastar man in den andra delen, till exempel om man har 1200 ord till exempel. Den här tjänsten gör att du kan översätta till jättemånga olika språk på samma sätt som Google Translate. Du kan översätta dokument helt direkt, precis som också i Google Translate om du inte visste om det. Och när du har översatt de här, har någon att läsa igenom dem från det språket. Det kan vara en besökare som du har, det kan vara ett jättebra sätt att engagera besökare i processen i biblioteket. Men också att du har koll på appar
olika program som du sen kan använda för att underlätta kommunikation. När du skriver instruktioner, ha många att läsa dem innan du ger ut dem i biblioteksmiljön. Det vill säga, ha ditt barn eller barnbarn att läsa dem, ha din åldrande pappa att läsa dem, ha din kusin att läsa dem, ha din kollega att läsa dem. Och ju fler som egentligen inte hör hemma i biblioteket, desto bättre. För då undviker du att du pratar biblioteksspråk. Jag brukar prata om att man pratar lärarspråk. Det finns en fin bild på en noshörning som håller på och målar. Och alla de här tavlorna som man ser den här noshörningen har gjort, så finns det liksom en bergstopp i princip i mitten. Och det är på grund av att den här noshörningen ju bara ser sin egen näsa i alla bilder. Så oavsett hur fina landskap det är så ser han sin näsa där i mitten. Och med det här så vill jag bara säga att ja, du ska vara en bibliotekarie och ja, du ska vara en informatiker. Men i det här så behöver du säga att det är ju inte en informatiker som är slutresultatet eller målgruppen för det du gör. Och speciellt när det gäller att handleda informationssökning. Så ha utomstående att läsa igenom dina texter som du gärna kan skapa tillsammans med dina kollegor. Vi behöver kanske ännu titta på när du ger handledning digitalt. Visa på skärmen. Gratisversioner av sådana här screencast-program så är jag brukar använda det har bytt namn så nu blev jag osäker. Men Screencast-O-Matic var ursprungliga namnet och om du googlar det sen så hittar du nog fram till den nya versionen. Men den har bytt namn. Screencast-O-Matic. Och i den så kan du skapa sån här screencasts, det vill säga alltså att man spelar in det som händer på själva skärmen samtidigt som man förklarar eller till och med är med på en liten bild och berättar vad som händer där. Men igen behöver du tänka, färre ord är bättre. Björkelle är inte bra på detta kan jag säga. Men att visa, att förkroppsliga på olika sätt. Och ju mer du kan visa och ju mer du också kan vara någonting mer än bara en avskalad röst. Det vill säga att vi också ser dig. Så det gör att det här blir lättare att ta emot. Och kom ihåg att du behöver vara på rätt bra humör när du skapar det här också. Det vill säga att din stämma och din kropp och ditt ansikte förmedlar ett lugn. Och kom ihåg att göra kanske en sån här box breathing kallas det på engelska, lådandning en stund innan du börjar banda in så att dina axlar sjunker. Och lådandningen är väldigt enkel. Det är 4 in, 4 håll, 4 ut och 4 igen håll. Och det här lugnar en. Jag tog mig igenom min magnetröntgens skräck av klaustrofobi genom att göra lådandning. Så vi kan göra det tillsammans. Andas in. 1, 2, 3, 4. Håll. 2, 3, 4. Andas ut. 2, 3, 4. Håll. 2, 3, 4. Andas in. 2, 3, 4. Håll. 2, 3, 4. Andas ut. 2, 3, 4. Håll. 2, 3, 4. Sista in. 2, 3, 4. Håll. 2, 3, 4. Ut. 2, 3, 4. Håll. 2, 3, 4. Notera att den där andra håll efter utandningen så är svårast. Men poängen med lådandningen är att du lugnar ner dig, att din puls sjunker i längden. Man måste hålla på en liten stund. Och sen att dina axlar sjunker och att du är närvarande helt enkelt när du gör de här videorna.
Och i övrigt kan jag bara säga, informationshandledning är skrämmande för de flesta. För igen, finländare specifikt har en tendens att vara mycket nervösa i de här sammanhangen. Så det att du håller dig lugn, det att du andas med magen, oavsett hur uppjagad besökaren sen än är, det att du inte bara visar, för det försvinner. Vi klarar inte av att hålla mer än 3 plus minus 2 saker i vårt arbetsminne på en gång. Så finns det mer än 6 steg så kommer besökaren inte att komma ihåg de här när de ska göra dem själv. Så muntligt, förkroppsligat och sen ger du en skriftlig instruktion till som är kort. Som också har en länk till någonting där man faktiskt visar också igen hur man gör. Så att skapa ett litet så här cirkelkretslopp där du är förkroppsligad, digitaliserad och också skriftlig men här och nu. Så lycka till bästa bibliotekspedagog. Du kommer att göra det här jättebra.